tillsammans. Och som ni säkert ser ifrån titeln. Oj. Ska vi... Sicket hårstrå, va? Seriously? Ska vi idag öppna lite olika saker? För det första, det här har jag redan öppnat. Men jag har fått en Pokémon Go Plus. Emin V3, den här. Nu är den inte inkopplad, men så här ser den ut. Den är... Alltså, om ni kör Pokémon Go... Alltså, den här kan verkligen göra ert Pokémon Go-liv lättare. Men det är ett problem. Eller nu så finns det bättre såna här. Men jag tycker att like, den här är mest i Pokémon Go-ast. Så den här tar jag. Den här är bäst för mig, tycker jag. För de lite mer typ små barnen tycker jag den här är bäst. Ja. Vi har det. Och sen har vi också det här. Den här är från Series Free. Jag köpte den på GameStop. Jag vill göra det här lite snabbt. För att jag har en sak som kommer ta lite mer tid att göra. Ni såg nog på redan nu där uppe eller där nere. Typ vid... Hur heter det? Typ där vad det står hur videon heter. Jag har glömt vad det... dang it. Förlåt, jag glömde av mig. Vad det är. Och det här är typ Roblox som jag inte sa det. Den här förra som jag gjorde, kan man inte öppna det här? Kan man... Wow, det är ett X här. Här är ett R. Ulala. Wow. Kommer... Jag vet inte ens vem det här är. Han ser ut att vara cool, antar jag. Va? Scratch. Alltså, du måste scratcha upp för att få koden. Wow, vad secret. Alltså, så var det inte med de här förra. Så det gör mig överraskad. Wow, här står det alla som man kan få. Alltså, det här är Serious Free. Alltså, titta. Det är här Zombie Attack. Alltså, finns det i de här. Alltså, här är det gubbarna, vänta. TNT. Är det här också ett pack? Masters of Robux. Roblox. Vad är det? Det här är ett ägg från Egg Hunt. Vänta. Jag är inte säker. Vilken fick vi? Lumbrian Tycoon. Seriously. Design it. Vi fick... Är det normal? Elevator Doorman. Den första. Vad var det? Det ser inte ut att vara något direkt speciellt med honom. Men han är ifrån... Hur jag ser är han ifrån... Är det normal? Elevator. Som är ett spel som jag brukar spela mycket mera nu. I don't know. Jag tycker att det är lite roligare. Eller roligt. Alltså, så här ser han ut. Som alla andra. Rotate. Normalt. Så här kan man också. Men fett cool här. Alltså boxen. För att det här är den... Oj. Första som jag har som har en sån här box. För på resten av dem som har de ingen box. Alltså... Hur jag har gjort. Alltså, de där som jag har öppnat har de ingen box. Så det här överraskar mig verkligen. Och nu, över till det sista. Det här är seriously en till FNAF. Det här är Phantom Balloon Boy with the Office Hallway. 339 bitar. Och låt oss öppna det här. Det här kommer ta tid. Men, och sen... Nu så märker ni varför jag typ sparar tid. För att jag tror att resten av videon kommer bara vara hur jag bygger det här. Det blir ett litet set. Och jag är bra på Lego, så jag tror... jag vet att det här är inte Lego, men det är... Tack och lov att han typ inte har typ någon typ resten av hans fötter. För det är, alltså, det är jättejobbigt normalt. Wow. Han var cool. Hans huvud är en two-piece kan man säga. För att det här är också en.
Alltså, du kan väl göra att de typ är utan den här, tror jag. Så då är det lite mer creepy. Men så här var han bara, jag vet, han ska inte vara så där. Han har en peace hi, hi, Annie. Illuminati är confirmed. Okej, det var ingen Illuminati, men typ secret code, men bara Mission Impossible. Hans händer är typ bara så här. I don't know why. Typ när jag var vid GameStop, alltså inte vid Varberg, utan det var en annan stad. Falkenberg, tror jag. Kungs, vad är det? Nej, är det heter något? Kungsmässan, där var jag. Om ni vill. Det var bara en kvar, alltså av den här när jag var där. Så. Men det var mer knappsaker. Det var också The Party Room, men den var mycket dyrare och så. Men like, den var också cool. Så nu ska vi börja bygga. Nu kommer typ, nu är det nog lite mer skugga. Men förlåt om det. Oj, det stör ju jättemycket. Då ska man lägga så här. Den där. Ni har nog inte fått bra blick av själva sättet. Förlåt. Om det också typ gör det lite mer arga. Förresten, det här måste jag ta upp. Tarik, jag bara. Förlåt att jag inte har gjort videos på länge. Oj, Hansson här gick av. Så ja. Ebba Lundborg. Men det är typ för att jag har haft mycket saker att göra. Och liksom, jag har en ny regel nu. Jag kommer göra två videos. Detta kan den här stå så här. Varje vecka. Ibland kanske tre om jag har lust. Ibland kanske bara en. För att det kanske händer något. Det vet jag. Jag kan få tics och jag kan bli sjuk. Vem vet vad som kan hända. Oj, en bit vattnas. Va? Jo, där är han. Fan vad knäpp jag är. Så ni får ursäkta mig för det. Om det gör det. Jag såg att jag har tappat mycket subs. Förlåt. Jag borde ha sagt det här mycket tidigare. Men jag säger det nu. För er guys, så att ni vet. Men jag gillar fortfarande att göra YouTube. Det är fett kul. Men problemet är att, like, you know. Men. Alltså, titta hur han är på den här bilden. Vänta. Hur mörk och hemsk han är. Alltså, något jag har mer hemskare här än vad han är egentligen. Like. Vänta, låt mig bara se. Vi ser här. Jag ser på den här bilden. Like. Du ser. Knäppt. Alltså jag bara tyckte att det där var fett knäppt. Ja. Alltså jag har tappat fett mycket subs, verkar jag. Jag hade typ 27 tror jag. Eller så 26 och nu har jag bara 24 igen. Men okej, förlåt. Jag fattar, bara YouTubers gör inte videos på länge och sen får de mindre subs. Wow, det känns som att PewDiePie bara får mer och mer, va? Skriv ner det i kommentarerna om ni tycker att PewDiePie är typ känd fortfarande, alltså om han är bra, typ, du vet. Om ni antagligen tycker att han är bra nu, eller så känd för det, så de, you know what I mean. Alltså ni vet nog vad jag menar. Hoppas jag. För det ska vara roligt. Ja, jag tycker att det är lite kult eller roligt att världens största YouTuber är egentligen svensk. För det gör det jättekult, tycker jag. Lite sticker här då. Försöker lägga den bra för er guys. Och för framtiden. Jag bara och för framtiden. Så. Och sen.
Och sen ska vi bygga upp den här creepiga Freddy guy. Vet du? Jag har missat en sak. Jag ska lägga så. Så ja. Hur ska den här Freddy guyen vara? I don't know. Så. Och det har nog varit jättemörkt för er. Alltså att titta. Men förlåt för att jag kan knappast se instruktionerna och bygga. Och ha så här i så fall. Men det är... Oh my God, vad jobbigt. Well. Oj. Så. Ja, det här går väl. Den flög iväg. Den var där och den råkade flyga iväg. LOL. Det måste jag säga. LOL. Det är det första som jag ska säga. Mamba. Det är det första jag ska säga. Så. Guys. Det här går väl rätt så bra. Men. Alltså. Det skulle vara coolt om det fanns en gubbe. Alltså en. Oj. En Freddy-gubbe som faktiskt var så här. För att det här är liksom, det finns ingen gubbe som är så här som är från Final Fantasy Freddy's. Det vet jag. Alltså, jag har aldrig spelat Final Fantasy Freddy's och jag har inte spelat det än, men jag bara gillar alla stories och allt det där. Jag är en inte så stor fan, men jag älskar när det kommer till typ gaming Lego. Okej, det här är McFarlane Toys, men är inte ni också typ vana att säga Lego hela tiden? Eller är det bara jag? Skriv det snälla i kommentarerna. För jag vill verkligen se om det bara jag i den här världen. Oj, no, där var den. Och alltså, den här går av så lätt. Den här går av så lätt. Vi snackar så lätt. Men det här sättet var större än jag trodde. Alltså jag typ trodde att den skulle vara som den där Foxys. Eller den där Phantom Foxy. På den där videon. Med Emin. Den där som jag kunde spela in. Som var bra. På den där. Hann jag göra den. Ja, den där. Jag. Eller den där är på samma game. För sig. Det glömde jag. Faktiskt. Ska den här vara lite mer snett? Jag vet inte. Jag lägger den lite snett. För jag vill att den här står typ perfekt. Men, alltså. Jag ska säga er att det här sättet är så här litet, men det kostar 149 kronor. Det måste jag säga. Så. Nej. Alltså, den här sitter inte här. Well. Där har ni det. Men. Det här är det första sättet att inte det någon sån här saken bara sitta. Alltså, märker ni hur jag kämpar? Eller ni såg inte ens säkert. Men, jag försöker bara lägga in den, men det fungerar inte. Den får bara vara så här nu. Jag får hålla den. Men det här är sättet. Jag kanske gjorde något fel att lägga den. Men det här är den. Vi har den här till Freddyn då. Fett cool. Alltså... Jag tycker att det är typ coolt så här som en liten detalj. Och så har vi Balloon Boy här. Creepy. Och så har vi lite poser och typ Freddy på något sätt. Inget tillbaka om ni undrar. Typ väggarna här har något glitter av något slag. Det tycker jag är kul. Well. Och så har vi ett rör här. Ja, det är det. Tack för att ni har kollat. Hoppas inte jag tråkade ut er den här sista delen. Ja. Och ses i nästa. Som vanligt. Tja!